Hej, jag heter Henrik Schyffert och det här är Uje Brandelius. Hej, hej. Uje var jättestor popstjärna på 90-talet. Mm. Sen så blev han assjuk. Ja, tråkigt. Och det har vi gjort en långfilm om. Japp. Ursäkta, kan jag sitta här? Nej, det där är min väskas plats. Du har märkt av de här skakningarna ett tag, eller? Ja, och så känner jag att jag är lite fumlig. Det går långsamt att knyta skorna och sådär. När jag lägger ihop det som jag ser så är det tydligt att du har Parkinsons sjukdom. Alltså, vad är det med dig? De så kallade feministerna tycker ju att allt jäkelskap i världen beror på män. Jag tycker att det låter som att du inte har fått fitta på länge. Vad är grejen här? Jag har en kris. Ah! Behöver du en ny kasse? Nej, jag kan ju stoppa varorna i fickorna. Det går jättebra. Hon är bra! Yeah! Om jag säger mansroll, vad tänker ni på? Jag har sökt upp ett tiotal hemlösa personer. Det är som att släppa taget. Jättebra, känner jag. Det är också viktigt att man lyssnar på den man spelar med. Säg att det inte är sant, snälla! Säg att det inte är sant! Snäppet viktigare kanske att släppa taget, eller?